I 40 år har de underhållit flera generationer. Det ser ut som en plan. Vilken jävla spel! Se en ny dokumentär om succén. Harry och Doris, lilla hus. Exklusivt material. Det är nästan osams där ett tag. Och spännande historier bakom kulisserna. Jag tror att Gösta dog i det tillfället. Lysande Jönssonligan, 40 år. Annandag jul på TV4 Play och TV4. Ja, det var det.